Förra veckan avslöjade Anton också att han aldrig har varit i Uppsala, men du vet vart det ligger? Ja, det ligger ju i Norrbotten någonstans, Norrland. Norrland. Ja, de är fina de här sörlänningarna. Men vi ska bege oss till Uppsala i momentet som heter Snart lördag med Berglund. Och då säger vi hej till Daniel Berglund. Tjena grabbar. Norrland kallar han Uppsala idag. Ja, det säger väl det mesta om Anton och vad han har för koll. De spelarna ska vara försiktiga med att lyssna på den här killen. Han verkar svajig. Men det ska man inte behöva med vara försiktig när man lyssnar på dig, va? Nej, för jag vet var Uppsala ligger. Ja, det, exakt. Ja, det är jättebra. Och du vet var Mariestad ligger också kanske, där Anton kommer ifrån. Där har jag spelat tennis i unga år, så det ja. Vet jag. Ser, det är skillnad på utbildning och erfarenhet i det här programmet. Jo, men sen jag är ung. Ja, i och för sig. Hygglig pik till oss där, Daniel. Men vi struntar i den och går direkt då på V75-5 som är den första av de två avdelningar som vi kommer att prata om. Men först vill jag ändå höra, Anton har sagt att det är en fantastiskt svårlöst omgång. Håller du med? Ja, jag tycker det är knepigt. Det är otroligt trevlig sport och sådär, men det är svårt att hitta spiken tycker jag som man vill gå på i omgången. Jag har haft en som jag har tänkt på hela veckan som jag var ganska övertygad om att jag skulle spika. Men fick lite kalla fötter här på förmiddagen och svängde så att, inte helt enkelt. Vilken var det? Kan du avslöja det? Ja, vi kan, nu kommer att prata om den lite senare. Okej, men då börjar vi med V75-5 och vad är din uppfattning om det loppet? Det är ett ganska bra lopp då över lång distans och vi har en ganska klar favorit som är en bra häst, nummer 10 Easy Cash. Vi kan ta och kika på de bilderna direkt. Det är en häst som har gått till träning hos Robert Berg och gjort det väldigt bra. Här är bilder från V86-loppet senast när han fick ledningen, fick bestämma tempot, så den prestationen sa inte så mycket. Men han vann ganska enkelt till slut. Men den hästen som jag vill fokusera på, som jag också såg nu att Linus Eriksson fokuserar på, det är hästen längst ut till vänster i vitres, André Eklund med nummer 6 Ankel Töll. Han gjorde som sagt var årsdebut i det här loppet och avslutade strålande till slut. Jag hade 9,5 sista 600 meterna med bra tryck över mål, så att det var en kanonprestation. Och det här är lite trög seger som säkert är ännu bättre med loppet i kroppen. Och dessutom är han betydligt bättre när han får vara med där framme i loppen och gå utan rygg. Jag är ganska säker på att han kommer till ledningen här eftersom startsnabben nummer 1, Usain Töll, knappast körs i spets över lång distans. Och då får de vara bra om de ska slå Ankel Töll, så att det var den hästen jag var helt inne på att spika hela veckan. Men som sagt, jag fick lite kalla fötter ändå här i förmiddags. Jag kollade, André Eklund har inte vunnit V75-lopp på 36 raka starter sedan han vann med just Ankel Töll under kriteriehelgen. Så att, ja, jag fick lite dålig feeling rent allmänt och valde att backa lite grann. Men det är möjligt att jag svänger till imorgon och spikar i alla fall om det låter bra. Jag förstår. Du har fått några frågor här om avdelning 5 från tittarna. Thomas säger taxi out avdelning 5 på nytt född. Ja, det får man väl säga faktiskt. Den här hästen har haft jättesvårt att vinna lopp tidigare och senast när han vann utvändigt ledaren fattade jag ingenting när han gick förbi sista biten. Rugge då? Han har höjt sig en nivå. Ja, han var riktigt bra, men jag tror inte att han vinner från spår 8. Nej. Jörgen Lingen skriver Oracle Tile i avdelning 5. Segerchans på den? Ja, det är tufft att säga att det är segerchans från spår 12 i det här gänget, men hästen är helt klart riktigt bra. Jag har rankat honom 3 och vi ska kolla på de bilderna lite senare hur det såg ut när han senast vann i Norge. Mm. Jag tror inte de kommer direkt. Vi ska prata om Rackham först tänkte jag, för det tycker jag är värsta motbudet då till Ankel Töll om man inte vill spika den. Rackham är en bra häst, vilket han visade flera gånger under fjolåret. Han var bland annat 2 bakom både Power och flera bra hästar i tuffa lopp förra året. Och så här såg det ut då i den senaste starten när han var ute i V75. Då satt han i tredje par utvändigt. Fick en riktigt tuff slutkurva utan rygg i tredje spår och det brukar vara tufft på Jägersro och som för många andra så mattades han lite grann sista biten. Han kliver ju fram här och ser ut att koppla segergreppet på invändige Oxidizer. Så stumnade han lite grann den sista biten och blev utkontrad av Oxidizer som satte nosen först på linjen. Jag var lite besviken att han inte vann det loppet, men det var bara andra loppet efter långt uppehåll och han är säkert ännu bättre med det loppet i kroppen. Det är en ganska stor och tung häst det här. Hans problem är ju att han inte är särskilt startsnabb och hamnar en bit bak i fältet. Men skulle Ankel Töll komma bort och inte komma till ledningen och Rackham kan köra sig dit istället, då är det förmodligen han som vinner loppet. Och inte då Easy Cash från bakspår? Nej, jag tror inte det. Jag tycker Easy Cash är minst
Utav de här hästarna som jag har pratat om så är han missgynnad av den långa distansen trots att han har gjort några hyggliga resultat därifrån. Jag tycker också att han är bäst när han får springa på i bra fart fram i täten hela vägen. Så att jag tycker det är fel att Easy Cash är favorit från bakspår. Och här kommer jag nog att gå emot den favoriten. Antingen spika Ankel Töll eller så tar jag tre hästar. Och då är den tredje hästen just nummer 12, Oracle Tile, då, som vi fick en fråga om. Det här är en jättebra häst som vann en V75-final på annan dagen på Solvalla och var bra redan då. Sen kan vi kika på hur det såg ut i Norge i hans senaste start som var på Biri. Då fick han ta över ledningen ganska tidigt. Det var också lång distans och han bara försvann ju från de andra här över upploppet och såg jättefin ut. Nu har han inte startat på ett tag, men man har säkert trimmat bra inför den här uppgiften. Och superspännande är att den här Ready Cash-zonen ska tävla barfota runt om för första gången i karriären. Det kan ha riktigt bra effekt och då är han inte chanslös trots att läget är jättetufft. Hur ska de köra där bakifrån för att kunna vinna loppet från spår 12? Ja, men han måste ju förlita sig på att de andra kör tokigt helt enkelt. Att det blir tokkörning där framme och att han kanske får någon bra rygg att gå med. Han tål att göra jobbet själv. Men det är tufft att göra det på Åby när ett par hästar kommer få chansen invändigt också. Så att han måste ha lite flax helt klart. Men det är också inräknat i spelprocenten. Då. Han är ju sträckat på att spela till 6,5% nu ungefär. Och då kan man inte få allt upplagt med spets och slut. Så är det ju. Så 2 Rackham, 6 Ankel Töll och 12 Oracle Tile är din trio. Ja, det är min trio. Då tror jag klart mest på Ankel Töll som jag tror vinner loppet om han kommer till ledning. Så du tror inte då, som en tittare undrar här, att Easy Cash kan ta ner Ankel Töll från dödens? Nej, det tror jag verkligen inte. Möjligen att Rackham kanske kan vara så bra om inte Ankel Töll är på topp då med bara ett lopp i kroppen. Jag tror inte att Easy Cash är så tuff över den här långa distansen. Jag tror inte att Robert Berg är sugen på att köra på det sättet med honom heller. Nej, får vi se. Och då ska vi gå vidare efter att Berglund då har svajat med Ankel Töll-spiken, men att den kan svaja tillbaka imorgon, får vi se. Men vad säger du om V75-6 som är din nästa avdelning? Här blev det faktiskt spik istället då i den här avdelningen. Och det blev inte på favoriten nummer 3, Milady Grace. Det är en jättebra häst som var tvåa i stoderbyt i fjol, vann Breeders Crown-finalen. Men årsdebuten lämnade en del övrigt att önska. Även om hon såg fin ut större delen av loppet så klippte hon i en väldigt oväntad galopp kort före mål då. Och då var den dagen förstörd. Sen har hon inte startat på en månad efter det. Och man måste ändå sätta lite frågetecken för dagsformen då på en häst som nästan är spelad till 50%. Ja, och vart landar spiken då? Ja, då får det bli på italienska nummer 4, Allegra Gifont. Hon gjorde första starten i Sverige på Solvalla senast och vi kan ta och kika på de bilderna. Dels då från start först där hon har spår 2 för Mika Fors. Hon har inte öppnat så där flygande från start i Italien tidigare, men här var hon riktigt kvick första biten och håller ut en så pass snabb som Island Life här och Robert Berg. Men sen var det sagt att hon skulle få ett snällt lopp i första starten på svensk mark och då släppte man ledningen här in i första kurvan. Och sen fick hon springa med då i rygg på Island Life vid vinnarhålet. Hon fick chansen sen mellan hästar på upploppet. Och jag tyckte det var bra gjort av henne att ta för sig så pass bra som hon gjorde. Det var bra hästar som vi ser här. Det är ju Shorting Cash som vinner det här loppet. Och Björn Goop hade redan avgjort loppet då när Allegra Gifont fick chansen till slut. Men vi ser att hon tar ganska bra på favoriten här. Och Björn Goop blir lite orolig den sista biten för att vara på sin häst. Hade Shorting Cash startat i det här loppet hade han varit mega favorit. Alltså, för det är en riktig kanonhäst. Jag tyckte det var riktigt bra av Allegra Gifont som säkert är bättre med loppet i kroppen också. Och jag säger inte att det är favorit på att hon hinner förbi med Lady Grace i starten, för att med Lady Grace öppnade förbättrat senast. Men skulle hon göra det, då tror jag att hon får överta ledningen av Lucky Queen Soa och då tror jag att det här loppet är över. Sen kan ju säkert Allegra Gifont vinna loppet ändå, men det blir tuffare om Lady Grace får ledningen och får bestämma. Viktor har en fråga till Berglund. Är inte allt perfekt upplagt för Alhambra Mail? Jänkarvagn, perfekt spår, barfota. Det är en tuff tjej det där. Ja, jag gillar verkligen henne. Hon är jättebra. Hon har en härlig inställning och en vass speed. Men hennes problem tror jag är att hon knappast kommer förbi nummer 1 Lucky Queen Soa den första biten. Jag tror inte att Lars Amakolli är så jättesugen på att släppa till Alhambra Mail. Han borde ju normalt sett hellre vilja ha rygg då på Milady Grace eller Allegra Gifont. Och får då Kalle Jeppsson gå ner bakom Lucky Queen Soa så tror jag att han sitter lite för illa till för att vinna loppet. Men löser det sig bättre att han får ryggledaren, då är hon ett hett segerbud. Ja, några övriga då? Nu har ju du valt att gå på spik eller att spika Allegra Gifont, men finns det några övriga utöver de som du har nämnt? Ja, men garderar man loppet så tycker jag att nummer 10 Melby Harissa ska med också. Hon har ju varit med och härjat i de här fyraåringsloppen i fjol då, och klarat sig bra och visat att hon har bra kapacitet.
Hon är nedstruken till spår 9 nu, har bra startrygga framför sig. Så att även om hon kanske är allra bäst i den främre träffen, så tycker jag att hon ska kunna duga här om det blir tuff körning där framme. Hon har ju spelat under 3% nu, så att den kan man ta med om man garderar loppet, det tycker jag. Och Lars, han utfärdar en varning för Gina Meras. Ja, det är lite samma sak med henne. Hon har ju också varit med i årgångsloppen. Hon vann ju det här loppet då, där med Lady Grace galopperade i mål. Då gick hon utvändigt om henne och fick segern då, där med Lady Grace hoppade. Så att hon är inte heller så tokig, men det är tufft att vinna från det där läget ändå för henne, tror jag. Då måste det lösa sig perfekt. Okej. Du, lite bonusinfo. Hur ser du på Paralympiatravet? Jag tror att det kommer att stå till slut. Jag tycker det är ganska jämnt lopp. Det är 6 hästar som höjer sig över resten. Men jag tror nog till slut att det kommer att stå mellan nummer 8 Ecru D och nummer 4 Delia de Pomereux. Och då tror jag att den bästa kusken vinner. Och det är? Det är på svensk mark helt klart Björn Goop. Jag tror att han kommer att köra Ecru D till ledningen efter en bit. Och sen kan han ju välja då om han vill köra där. Eller kanske släppa då till Delia de Pomereux om Erik Raffin kommer att vara väldigt offensiv. Det är nog ingen dålig rygg att ha, skulle jag tro. Och jag tror att Ecru D passar utmärkt att vridas ner på stretchen till slut. Och då är han nog väldigt svår att stå emot på speed. Ja, så är det ju. Det är ju en enormt fin häst, definitivt. Ja, en otroligt spännande dag imorgon. Sportsligt fantastiskt, men också då har vi då fått både från Anton och från Berglund att det ser oerhört intressant ut spelmässigt också. Mm, det finns många varianter man kan hamna på till slut, tror jag. Så att, det kommer bli spännande att fila på det här till imorgon. Men lite ångest det här med att byta spik och sådär, eller? Mm. Det är alltid. Det brukar ju ofta slå fel, så att ska man gå på det då, så vinner förmodligen Ankeltöl, så att då får man ta det som ett tips kanske. Sist, innan vi släpper dig Daniel, omgångens bästa skräll. Oj. Du tog den med på sängen här. Vad ska vi säga då? Meister Amon kanske i Kungapokalen. Okej. Okay. Utrustningsändringar på gång där, han kan få ett fint lopp. Sen tycker jag nummer 1 Boneheart Flash är intressant i V754. Borde kunna få ryggledaren i hårt tempo och bli farlig till slut. Mm. Det finns ett par sådana där som är intressanta. 9 Meister Amon i V753, alltså 4%. Ja, då tar vi med oss dem. Och så säger vi lycka till dig också med spelandet. Tack för det. Tack, det behövs. Ha det bra Daniel. Ja, vi hörs idag.